Källstrup fäll för 17 på väg upp nu mot kombinationen. Och sen har vi strax då start också på den här mot Björklund med Klimben. Vi ser henne där ute, hon har hoppat felfritt till och med 7. Mot Björklund som är uppifrån de här trakterna. Och är ju då dotter till Sven Jönsson och Marianne Jönsson, kända fullblodsuppfödare som också uppfött upp denna häst som dock är efter halvbusingsten Kagancho. Men sen kommer ju då Billion, fullbusingsten på som morfar Billion som man ju hade på station där och ägde familjen Jönsson. Mångårigt engagerat.